Ytterligare ett våldsdåd har inträffat i Stockholm. Strax efter klockan 6 på torsdagsmorgonen så vaknade boende i Farsta strand av en explosion i ett flerfamiljshus. Så här säger polisens presstalesperson Karina Skagelind. Boende ringde oss i 6:15 ungefär om att man hade hört en väldigt hög smäll i sitt trapphus. Det här är ju ett familje eller sånt där flerfamiljshus i Farsta strand i södra Stockholm. När vi kommer dit kan vi också konstatera att någonting har smält, detonerat inne i trapphuset, och det är en hel del glasbitter bland annat. Men vi kan inte se att någon har skadats i samband med det här. Vi har heller inte i nuläget behövt evakuera det här huset, utan vi vill att folk stannar inne och så att de inte förstör spår som kan finnas i trapphuset, och att vi kan få prata med dem innan de vill gå till jobb eller lämna bostaden. Vet ni om det här var riktat mot någon specifik person på platsen? Ja, men det är en del av det jobb som pågår nu. Det handlar ju alltid i de här lägena om att kartlägga de som bor i trapphuset eller på andra ställen. Så att det här är ett underrättelsearbete som pågår inom polisen parallellt med att vi arbetar på platsen med att säkra tekniska spår, filmmaterial och så vidare. Hur stor polisinsats är det här med tanke på den problematik som har varit under de senaste dagarna med våldsvågen i Stockholm? Men precis som du säger så har vi haft en rad grova brott den senaste tiden, så vår personal jobbar ju hårt. Men vi har en stor resursplats även här, och det handlar om polispatruller som håller avspärrningar, håller förhör, knackar dörr, och även hundpatrull som söker efter spår. Så att vi har en stor resurs som jobbar ute i Farsta strand i detta nu. Och vid samma flerfamiljshus så dödades en 43-årig man och en 16-årig pojke skadades allvarligt vid en skjutning hösten 2021. Polisens teori var då att de skjutits av misstag och att en man med gängkopplingar var den tilltänkta måltavlan. Och det ska vara den gängkopplade mannen som nu misstänks ha varit måltavlan även för torsdagens sprängning. Detta enligt Expressens uppgifter. Och vår reporter Johannes Cederblad har varit på plats för att tala med Farstaborna om händelserna. Ja, man känner sig lite otryggt faktiskt. Trots att polisen gör mycket i alla fall för att göra att vi ska känna sig alltså säkra, men ändå det händer. Mm. Det har skett många sprängningar och skjutningar senaste tiden. Hur känner du kring det? Som sagt, man känner sig otryggt. Vad sa din fru till dig när hon hörde smällen? Ja, hon blir ju lite orolig så här och nu igen. Och det här är ju, det är ju både i Gubbängen och runt här nu, det är ju, det är för mycket. Men så säger vi tillsammans också att det är ju samma gäng, de dödar ju varandra. Men det kan ju komma civila när de håller på med handgranater och grejer här. Då kan det bli skador på civila, så det är man ju rädd för.